Du vill inte gå och bada då? Ja, de är där nere. Det kanske har blåst ner. Ja, kanske har blåst ner. Mm-hmm. Så för att det kanske hade blåst ner. Ja. Jag ser om den var som ner. Vill du ha dina badskor? Ja. Ja. Där är de. Där. Jag kan hämta dem. Okej. Så då får du badskorna då? Ja, badskorna. Du gör det själv. Ja, du får göra det. Mm. Nej, gå på brädan. Ja. Kan det halka då? Mm-hmm. Men jag sätter någonstans. Nu ska jag sätta i dem i havet. Så de inte blåser bort då? Ja. Men kan ni båda med mig? Ja, jag kommer. Så måste vi hämta dem här. Okej. Okay. Då måste jag gå på äventyr. Mm. Då måste jag hålla i mig där. Mm. Jag håller i dig. Okay. Nu har du badskorna på dig så nu halkar du inte. Du måste hålla i mitt handtag så att vi kan gå. Jag måste simma och hämta dem. Mm, simma då. Jo, jag håller dig. Men varför har du kameran med? Då kan jag simma. Jo, men den kan vara bada också, ser du. Bada, okej. Det är en kamera som kan bada, tror jag. Hur kan det? Det står så i alla fall. Hoppas att den klarar det. Jag måste hämta dem. Ja, hämta dem då. Simma dem. Kan du följa mig? Jag följer mig. Håll mig. Håll mig. Håll mig. Håll mig. Vad ska jag hämta? Oj, den flyter iväg. Jag kan ta den, den åker iväg nu. Hjälp! Shit, nej, du vill inte skrika. Men... Du står där. Oj! Den flyter iväg! Kan du bada med den där kameran? Ja, jag tror det. Ska jag hämta den här då? Nej, jag kan hämta! Okej. Okay. Håll den. Min hand! Okej. Okay. Sköldpaddan. Oh, nu börjar det bli djupt där för pappa. Ska jag hämta sköldpaddan då? Den andra! Va? Du kan den andra! Den flyter iväg. Kan du hålla min hand på? Ska vi inte hämta sköldpaddan först då? Pappa måste hämta sköldpaddan, den flyter iväg här annars. Okej. Okay. Men du, den har flyttat iväg jättelångt ju. Varför? Okay. Den har flyttat iväg jättelångt. Och ser du? Du måste... Jag håller med handtag! Ja, men lilla vän, jag kan inte hålla handtaget och hämta sköldpaddan samtidigt. Nej, pappa bottnar inte här snart. Så då går det inte. Kan jag inte hålla dig så här. Okej. Okay. Okej. Okay. Du får simma här då. Ja. Kan du simma där? Vad sa jag? Kan du simma där då? Ja. Okej. Okay. Men den har ju simmat jättelångt bort. Var? Sköldpaddan. Ja, de måste hämta den.
Ja, jag ska hämta den, älskling. Jag går upp först lite. Vill du gå upp först lite? Ja. Okej. Okay. Jag får titta på dig sen. Vad gör jag igen när jag har hämtat dem? Okej. Okay. Fryser du? Ja, jag fryser. Men den är jättelångt bort där nu. Pappa måste simma jättelångt. Kan du simma så där långt där? Ja, jag hoppas det. Jag kan bara på min rumpa lite. Jag var lite knuffad in på min rumpa. Ja, då klippar jag på din rumpa. Kan jag få blöta ner kameran? Nej, gumman, pappa gör det bara. Nej, jag vill! Snälla, kan jag få... Nej, det är det. Du måste bottna först, gumman, om du ska hålla i den. Sådär. Okej. Okay. Borten. Ja. Nej, försiktigt. Så roligt. Ja. Ja, man måste simma och hämta dem då. Men kan inte du simma på land först då, gumman? Ja. Och sen efter du har hämtat klart, du måste kanske ta båten. Det är så långt bort. Kan du knuffa på mig lite bra? Ja. Nu bottnar det, va? Ja. Jag kan knuffa på fatet. Det är så halt. Jag ramlar nästan i. Jag får lite grunkan. Så. Vet du, om de längre bort så måste jag ta den stora eller lilla. Den är jättelångt bort nu, gammal. Ser du dem? Ja. Ja. Hur ska vi klara det här då? Åh, nu är det så där långt bort. Ja, pappa får simma och hämta dem då. Ja.